Svensson som ansätter oss och välkommen tillbaka till Minecraft. Ja, du hörde rätt, vi är tillbaka i Minecraft. Jag tog bara en liten paus från Minecraft. Jag kommer börja spela det igen på den här kanalen. Yay! Det är många som ville det. Och det var väldigt svårt att hitta spel att spela som var gratis. För jag vill inte lägga ner såhär, typ 100 spänn på ett spel som jag bara kommer lägga ut ett avsnitt på. Men jag kommer lägga ut Minecraft på den här kanalen fortfarande. Men jag kommer också lägga ut andra spel lite då och då. Liksom bara så du får lite variation i alla fall. Så ja, vi tänker börja här avsnittet med att göra en skylt i våra uppdragsrum. Så här. Bygg en stor pool. En stor pool. Den är av Moas seger stött. Så. Tack så mycket för att... Vänta, stör fel nu. Måste bara se. Nej? Okej, bra. Så ja, tack så för att du kommenterade. Ifall ni vill vara med i det här uppdragsrummet så kommentera en kommentar med någonting jag ska bygga eller göra i den här serien. Så kanske ni är med här. Så ja. Vi ska göra mer hoppers och sätta det ovanför kistan. Vi måste såklart iron för vi är fattiga på iron. Det borde gå fort att hitta dock. Här är alla våra träd. Det är väl länge sedan vi var inne här. Det är säkert typ 2-3 veckor sedan eller någonting. Jag spelade Minecraft. Jag vet inte, ni kanske inte har ljudet någonting nu. Jag ska sätta på music sounds. Så. Så gör vi. Ska hitta lite iron. Borde gå rätt fort. Hyfsat fort i alla fall. Inte så jättesällsynt med iron, men förra avsnittet tog det lite tid att hitta. Jag vet inte varför. What? Okej. Okay. Have no torches. Nope. Okej, okay, det ska vara iron bakom de här blocken. Da! Nej, okej. Okay. Jag skiter i det. Vi fortsätter gå i grotta som vi inte har gått i. Där vi varit. Så där i torches har vi redan varit. Kolla bakom. Så ja, som jag sa, jag kommer fortfarande spela Minecraft på den här kanalen. Det kommer fortfarande vara andra spel på den. Men det kommer bara för det mesta Minecraft. För det är, ni har ingen aning om hur svårt det är att hitta spel och spela in. Det är verkligen svårt. Jag förstår inte hur PewDiePie och alla de där kan hitta spel. För sig, de har ju pengar, de kan köpa spel hur mycket de vill. De bryr sig inte om pengar. Okej. Okay. Jag tror att... för alltså, vi behöver mer hoppers. Två mer hoppers för att sätta på kistan. Jag glömde det. För det är en här i mitten också. Så här är grottan där vi alltid dör. Ska vi se. Okej, vi gör torches. Da. Ja, sluta skjuta. Oh shit, det är många här. Dö! Så, torch, pang. Här har vi nog inte varit. Ah, iron. Perfekt. Vi behöver 1, 2, 3, 4, 10 iron. 1, 2, 3, 4, 10. Det är så man räknar. Om ni inte visste det så... Ja, ni borde gå om skolan. Okej. Okay. Ännu mer iron. Perfekt. Jag tror vi hittade ett bra ironställe här. Det är en zombie. Creeper. Oh shit. Jag fick inte in sista slaget där. Det är så mycket monster här. Överallt. Hela tiden. Nu kommer en creeper backstab mig 100%. Oh shit. Jag vill inte dö. Nej. Okej, nu kan vi döda alla, för nu är det inga creepers kvar. Det enda svåra är creepers. För att vi inte har något diamond. Till skelly belly. Okej, vi sänker ljudet lite, även om det är högre än mig. Okej. En iron, det var allt det där var värt det. Hur mycket iron har vi? Vi har 8.
för mig att jag såg den här. Ja. Kom igen. En till. Var lite snäll. Nej. Okej, där uppe i taket finns det. Det är det som är skönt med att ha en stor grotta. Man behöver inte gräva så mycket, man behöver bara leta. Så, nu har vi tillräckligt med iron. Nu måste vi bara hitta vägen upp igen. Ah, äntligen uppe. Det tog typ 10 minuter för mig att ta mig upp. Vart är det? Okej, vi är... Okej, här bakom är vårt hus. Det är... Den där grottan är skitsvår att hitta i. I alla fall. Nu är vi tillbaka. Och vi ska göra lite hoppare. Okej. Så. Just det, vi måste grilla dem. Ta hälften där och hälften där. Så måste vi ha en till kista. Så. Medan de grillar så sätter jag ut lite tortis här uppe. En där och en där. Så. Vi ska ju lägga golv där också hade jag tänkt. Och så kan vi ha en vind. Men jag vet inte vad vi ska ha på vinden. Nej, vi får se. Vi får se. Vi kan göra en hopper nu. Hoppas jag har rätt. Okej, bra. Okay. Så nu märker jag inte så pro med hoppers och redstone och grejer. Men det här med vattensystemet i farmen. Jag vet inte om det kommer funka för vi har inga dispensers. Eller har vi dispensers? Och så himla länge sedan. Vi har, just det, vi har inga redstone. Det är det som vi behöver. Men jag sätter ut dessa hoppers. Så. Go to one mine. Farm. Mine farm, whatever. Och sådär. Perfekt. Så nu är allting klart här förutom att vi måste ha dispensers. Men det är perfekt, så... Nu kan vi fortsätta vårt äventyr ner till layer 12. 13. Okej. Okay. Det här är nog inte den layern. Hade vi inte grävt längre än så här? Eller? Jag kommer ihåg att vi täckte upp en grotta eller någonting. Men, okej. Okay. Fortsätter i alla fall. Jag har för mig att vi redan har gjort det här. Jävlar jumpscare. Åh herregud. Jag fick jumpscare av en jävla råtta. Wow. Jag var inte beredd på det där. Okej, okay, nu tror jag vi är nära. Ja, vi är på rätt layer, så... Oh shit, vad händer nu? Nu stänger ni allting här. Upp där. Så, som du ser så började jag använda en annan grävningsgrej för att det där andra tog så jäkla lång tid. Så ja, nu är vi nere vid diamond layern. Så ifall vi hittar en diamond nu, bara direkt nu när vi gräver in här, 2 block åt sidan här. Bam, här är diamonds. Nej. Det hade varit lite coolt. Men så diamonds finns på den här layern. Så vi... Oh! Redstone! Och en grotta. Det är perfekt. Här kommer säkert finnas diamonds. I alla fall finns det redstone, vilket vi behöver. Så vi hugger den där ironen. För vi har ingen iron hemma. Hur ska vi ta oss upp dit? Vi använder pelare. Så kan alltid ramla ner. Jag vill ha water buckets. Ah! Putta fan inte ner mig. Okej. Okay. Så.
Jag skulle tänkt på att vi hade water buckets in i bild. Ah, whatever. Så. Ja, det var inte så bra. Så. Ingen mer lava i min värld. Tog jag in, ja. Så. I princip all lava borta, så vi tar all iron vi hittar här. Men vi har ingen plats så gräver bort. Det här var jackpot. Vi hittar en grotta. Grottor alltid... Osh! Jag höll på att gå rakt ner där. Herregud. Så vi kan en iron pickaxe och hugga redstone. Sen kan vi göra våra dispensers till farmen. Och så kommer vi säkert hitta diamonds här nere. Det är grymt. Jag vet inte om vi kommer hitta i den här grottan, men vi kommer förmodligen hitta det. I alla fall nästa avsnitt. Det skulle inte förvåna mig. Vi har ugnar. Okej. Tjaka tjau. Vi har ingen kol. Vi får grilla med half slabs helt enkelt. 5 där och 4 där. Jag vet inte om det räcker. Men medan det... Jaha, här har vi ju. Jag är dum i huvudet. Våra värdefulla half slabs. Nej. Okej. Okay. Men vi kan grilla den där half slabs som vi behöver om inte. Men den här kolen behöver vi. Jag tror vi har slut på det mesta. Det känns som att grottan är typ Ica i Minecraft. Så man går och hämtar saker man behöver. Okej. Så. Har lite saker. Kan vi göra en pickaxe? Oh, vårt crafting table är ju här uppe. Vi sätter ut vad för trappor. Varför grävde jag inte tre? Men! Vad vill du då? Och ni som tror att jag är nära en stronghold. Nej, jag är inte nära en stronghold. De där finns lite random överallt. Okej. Så. Jag ska sätta ut trappor här. Det var det jag tänkte göra. Men går det ändå inte? Jo. Men. Så. För vi kommer behöva trappor upp här. För det kommer ta ett tag annars. Och hoppa upp så här. Oh, what? Hallå? Snapshots, det funkar ju perfekt. Vi har en yxa, men jag är dum. Så. Och här så har vi inga sticks. What? Så, perfekt. Här ska vi se. Har vi inget mer här? Nej. Det är bra. Vi behöver inte ta med oss cobblestone eller dirt. Vi kan lämna det hemma. Vi behöver ta med oss sticks. Och det. Vi kan hugga slut på vår axe här. Pang. Så. Nu följer vi med ner. Det går ganska fort ner när man inte slår i huvudet varje gång. Hejdå. Okej. Okay. Sådär. Nu är ni i våran. Nej. Varför är du här? Du får inte vara här. Det är VIP only här. Okej. Okay. Vi tog inte med oss ett crafting table, men vi har det här. Så. Pickaxe. Nu kan vi ta redstone, som man uttalar. Och ännu mer redstone. Hallå, hoppa. Bra. Nej, inte ner i lava. Jag litar inte på det här stället. 18 redstone. Nu kan vi göra dispensers. Man behöver bara en redstone för en dispenser. Så, och så. Så nu ska vi kolla vidare här. Nej, för vi gör det i nästa avsnitt. Jag ska göra klart formen nu en gång för alla. Ja, men vi behöver bows, såklart. Såklart har vi inte det vi behöver. Men, cooked mutton. Jag älskar att man har kött för får, det är grymt. Måste också kolla upp ett
recept för dem där. Recept. Recipe. Ja, det är recept. Sluta. Mobbas. Okej, man behöver alla bows. Tar ett sånt. Och nu ska vi söka här då. Minecraft dispenser. Så. Här. Okej. Jag vet inte ifall den behöver vara fullt liv. Det behöver den säkert. Pang. Vänta, va? Det blir en dropper. Kan dropper? Nej, de slänger ut. Är det ett recept? Yes. Då behöver de vara hela tydligen. No problem, brukar jag säga. Jo, lite problem. Vi får göra bows. Tuck, tuck, tuck. Vi kan göra en till bow. Vi kommer behöva ganska många bows. Well, well. Så och en. Snälla gå. Nej. Vi måste sätta ihop alltså. Den och den kan vi sätta ihop. Hur många? Vi har 3 dispensers. Vi behöver mer bows. Det kommer inte gå annars. Men vi sätter ut dem här så länge. För vi behöver... Ja, vi har ingen screen. Vi sätter ut dem så länge. Så vi ska ner till vår underbara farm. Som är underbar. Och... ja, den ser skitful ut. Men jag är ingen arkitekt. Som ni vet. Jag suger på Minecraft. Där och där. Sätt i water a day. Water a day. Water a day. Så ja, det var allt för avsnittet. Tack så mycket för att du kollade. Jag hoppas att ni gillar. Ifall du gjorde det, glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Så får ni ha det så bra. Och hej då!